Titta på filmen som du fått som länk i samma sms som det här. Här ser du alla frågeorden och några exempel på hur det kan användas. Titta och fundera. Skriv sedan 10 egna frågor. Försök att använda många olika frågeord i dina frågor. Var? Vart? Varifrån? När? Hur? Varför? Vem? Vilken? Vilket och vilka? Exempel. Vad heter du? Vem är den nya eleven? Var bor du? Vart ska du åka? Varifrån kommer du? Hur är vädret idag? När börjar du arbeta? Vilken bil är din bil? Vilket hus bor du i? Och vilka böcker är på svenska? Varför åker du bil till skolan? Om vi tittar på vilken, vilket, vilka så känns de ganska lika. Men det är ju för att vilken, om vi tittar på bil så är det en bil. Då blir det vilken. Om vi tittar på ordet hus så heter det ett hus. Då blir det vilket. Och tittar vi på ordet böcker så är det plural. Det är alltså många böcker, flera böcker. Och då blir det vilka. Det är skillnaden.